Nominerade och storfavoriter i kategorin bästa kvinnliga huvudroll, det är Alexandra Dahlström och Rebecca Liljeberg. Vad är dina förhoppningar ikväll? Att jag inte ska kräkas av nervositet. En del tycker att det är lite konstigt att ni två var nominerade tillsammans för bästa kvinnliga huvudroll. Vad tycker du om det? Jag tycker det skulle vara ganska jobbigt att vara nominerad mot Rebecca. För det skulle vara så här konstigt. Om ni nu vinner en guldbagge, hur ska ni göra? Ska ni såga i tuden på något vis? Eller hur blir det då? Vi får flytta ihop. Nej, vi får såga i tuden. Eller något. Jag vet inte om de kanske har två små. Och bästa manuskript har tilldelats Lukas Moberg. Jag förstår inte ditt språk. Vad betyder det? Det har jag. Jag skulle säga något annat. Jag är lite nervös, men först och främst är jag faktiskt lite irriterad på någon slags stämning här ikväll. Det är min fulla övertygelse att film ska flytta ut från dessa salonger. För att här hör inte film hemma. Filmen hör inte hemma på Operan. Men sen ska jag säga någonting positivt. Jag tycker faktiskt att den här guldbaggen är väldigt fin. Jag tycker det är väldigt tjat om att den är ful. Jag tycker den är jättefin. Tack så mycket. Hej! Mina damer och herrar, priset för bästa regi, typ, kommer att delas ut av Alexandra Dahlström och Mattias Rust från Fucking Åmål! Nervös. Ja, nu står vi här idag och det är ju faktiskt tack vare Lukas att vi står här. Så jag skulle bara vilja säga, ja, Lukas, du är en toppen kille. Vi gillar dig, Lukas. Ja. Ja. De nominerade er. Ni inte har alltså. Jag tycker det. Jag tycker hon något av. Herregud, du är 17, hon är 14. Det är 3 år. Ja, Jessica är... Jessica är 16, ja. Ja. Det skiljer 1 år mellan oss. Det är 3 år mellan er. Det kvittar väl vad man tycker om, va? Dispara! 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 Vänta, vem fan? Vem har inte stängt av sin telefon? Kamera? Axel. Vänta, jackan!
Lukas, du vann. Det känns ju lite grann som att det var något uppgjort på förhand så jag fick ta dem, men det var det inte. För jag visste inte om det, fast det kändes ju lite så på något konstigt sätt. Men ni kanske också tyckte det. Men jag är sådär liksom löjligt barnslig, så nu ska jag inte hålla ett tacktal, utan nu ska jag passa på att göra några personliga vendettor. Nej, jag ska inte... Ja, jo, kanske, fast... Men det är ju så här att när man blir så här nominerad till sånt här pris så får man ett brev där det står att man bör hålla ett tal som är 45-60 sekunder långt. Det är sant. Och så ska, får det gärna vara humoristiskt och ha en personlig touch. Så jag blir så fjantigt intresserad av att försöka hålla ett tal som varken är humoristiskt eller personligt och som är mer eller mindre än mellan 45 och 60 sekunder, så att säga. Det där med humoristiskt och personligt får andra bedöma, men jag tänker i alla fall hålla ett som är rätt långt. Och då ska jag ta tillfället i akt att säga några saker som jag tycker. Jag hade igår äran att flyga ett flygplan och satt i salong inte i salongen utan heter det i själva flygplanet tillsammans med Harry Schein. Nu ska jag vända mig till Harry Schein personligen. Jag vet inte om han är här eller om han sitter och tittar på tv. Fy Harry Schein. Det du gjorde igår på flygplanet var fult dumt. Man ska vara snäll mot barn. Man ska inte vara elak mot barn. Okej? Okay? Det var det första jag hade att säga. Alltså man ska vara snäll mot barn, både egna och andras. Det andra jag har att säga, då vänder jag mig först och främst, det här är helt internt, nu förstår ni ännu mindre. Vänder jag mig till vd:n för Konsums tidning Mer smak. Nej, nu ska jag förklara bara för det. Tidningen Mer smak gjorde en intervju med en tjej som är vegan. Sen kom deras ansvarig utgivare och stoppade den intervjun och sa att den fick inte trycka sig i tidningen därför att det skulle kunna uppmuntra ungdomar att sluta äta kött. Och det tycker jag var fel av tidningen Mer smak. Så det är min andra åsikt här ikväll. Man ska inte äta kött. Min tredje åsikt ikväll är egentligen den som jag sa i mitt tal när jag fick manuspriset. Nämligen att filmen borde försvinna från operan. Till er som inte höll med mig. Det fjärde jag ska säga är att jag tycker, och det, nu vänder jag mig speciellt till en av mina bästa vänner som bor i Malmö, han vet vem han är. Man ska vara stolt över att betala skatt. Och den femte saken jag ska säga är att jag tycker att man ska hålla fartgränserna på våra vägar. Jag tycker inte man ska köra för fort för man äventyrar på allvar liv. Det är inte ofta man får en chans att ställa sig och säga såna här saker till så här stor publik, men jag tog tillfället i akt. Nu ska jag börja mitt tacktal. Ni får stå här och vänta så länge bakom mig. En speciell hälsning till de som står bakom mig på scenen. Mattias och Alexandra och även till Rebecca som sitter där nere. Och sen är det så många som jag vill tacka. Alla ni som sitter där uppe, Erika. Stefan Hörberg får en speciell hälsning. Ralf Karlsson, Jill Ung, Maria Hedborg. En också, nu blir det så här, nu ska jag hålla på länge.
stort tack till Ulf Brantor som fotograferade filmen. Jättestort tack också till Michale Chilovski som klippte filmen och som dessutom gav mig ett annat visdomsord på vägen. Och så ska jag tacka... Åh, jag är så rädd att jag har glömt det. Men alla, ni vet vem... ni vet att jag vill tacka så många fler, ni som vet det. Och så vill jag jättegärna mycket, mycket tacka min fru som sitter här också, som är den som är den som gör att jag får... Åh, ni ska inte filma henne bara för det. Ni är så fjantiga ni på tv. Jag ser här i monitorn att ni gör det. Det är så löjligt, precis som att jag ska få hennes reaktioner på något fjantigt sätt, liksom. Åh, det är så enkelt. Och så vill jag hälsa till min mamma och pappa och mina barn som sitter kanske och ser det här på tv. Ja, vinnaren är... Alexandra Dahlström och Rebecca Liljeberg. Hej. Ska jag börja? Tack. Vi kan börja. Alltså, jag hade tänkt ut en sak att säga och det var vad det stod i det fåniga brevet. Men nu snodde Lukas min idé så jag har ingenting att säga mer än bara tack till alla. Jag har kommit på lite saker att säga. Som inte Lukas har snott. Jag kom på, istället för att så här vendetta så kan jag be några om ursäkt. För man är ofta så här taskig mot sådana som man inte vill vara taskig mot egentligen. Typ Rebecca, förlåt. Och sen... sen Amanda, förlåt. Det var också klantigt. Sen... sen mamma, ibland. Eller ganska ofta. Sen säkert massa andra som inte förtjänar. Men de som förtjänar är jag fortfarande arg på. Och så kanske jag ska tacka någon också. Jag tänker inte säga någon för då kommer jag bara glömma en massa andra. Och det är inget bra. Tack så mycket. Nej, 1998 års guldbagge för bästa film har tilldelats fucking Åmål. Jag lovar att Lukas inte ska få säga för mycket. Vi har fått ett fantastiskt mottagande av den här filmen ända sedan premiären i oktober. Och det betyder ju att det finns väldigt många mycket begåvade personer som har arbetat hårt för att det här ska bli en bra film. Och ganska många sitter uppe på den där läktaren så kameran kan ju gärna visa 50-60 personer som... Och egentligen borde vi... Egentligen borde vi stå 150-200 personer här på scen, för så många är det nog som har jobbat med den här filmen under det här året. Tack. Sen vill jag också tacka ett bra gäng medproducenter, för en producent bör absolut tacka sina goda medproducenter. Och inte minst Film i Väst i Trollhättan som på så kort tid har vitaliserat svenskt filmliv. Och
Göteborgs TV Gunnar Karlsson, Svenska Filminstitutet Charlotta Denvard, Danska Filminstitutet Mikael Olsen och våra goda kompisar på Centropa i Köpenhamn, Peter Olbeck och company. Så vill jag också tacka dem som varit nära mig under det här året som producent. Malte Forsell, en fantastisk produktionsledare på den här filmen. Anna Anthony och Malini Ahlberg. Tack. Vill ni säga någonting? Det är tråkigt med folk som är så här pessimistiska och folk blir så himla provocerade av Lukas när han så här kritiserar saker. Men jag bara, alltså jag har varit på väg att säga det 3 gånger. Och jag måste nog säga det nu. Nej. Varför då? Jag vet inte. Nej, du vet inte vad jag ska säga. Nej, jag vet inte vad du ska säga. Jag tycker det är lite tråkigt med all sexism och utseendefixering. Nu, mitt lilla hjärta, är det så att Fantomen, förstår du? Förminska inte mig när du höll på att... så här, åh. Jag menar det, jag tycker det är skittråkigt. Ja, hör du, nu hör han. Ja. Vi ska sluta. Maestro. Varsågod, gå och sätt er och lyssna på vacker musik från Håkapellet. Och Maestro Garide.